God, we look to you tonight. Above the singing, God, above the music, above the songs, let your name be lifted high, Jesus. Let your name be honored, God. And we commit all that we are to you, God, and everything that we do. And we reach towards you, Jesus. Välkomna till vår tv-sändning. Det är en stor ära att få tillbringa de här få minuterna tillsammans med er. Jag heter Efrem Demelas och jag ska dela Guds ord med mig och börja direkt genom att läsa ett stycke från Bibeln. Och det är från Markus evangelium 2, vers 13-17. Jag läser stycket här, sen har jag tänkt mig då att lyfta några punkter från det här stycket.
Det står så här: sedan vandrade Jesus vidare längs Galileiska sjön och predikade för folkmassan som följde med honom. När han gick där fick han se Levi, Alfaios son, sitta vid tullkontoret. Kom och bli min lärjunge, sa Jesus till honom. Och Levi reste sig och följde med honom. Samma kväll ordnade Levi med en fest. Han bjöd inte bara Jesus och hans lärjungar, utan också många av sina gamla kollegor vid tullen och en hel del personer med dåligt rykte. Många av dem hade nämligen blivit vänner till Jesus. Men när några av judarnas religiösa ledare såg Jesus i detta sällskap sa de till lärjungarna: hur kan han nedlåta sig till att äta tillsammans med sådant avskum? När Jesus hörde detta sa han till dem: friska människor behöver ingen läkare, men sjuka gör det. Därför har jag kommit för att kalla syndare till gemenskap med Gud och inte de som redan känner honom. Ska vi be en kort bön? Gud, som du som har skapat himmel och jord, även oss i din likhet, vi ber dig nu så att du ska hjälpa oss förstå dessa ord. Ditt ord ger liv och näring till själen och den leder oss närmare till dig. Så hjälp oss förstå dessa ord. Amen. Jag ska lyfta upp några punkter från det här stycket som jag tycker är väldigt intressant. Som ni hörde när jag läste upp stycket, det är en dramatisk händelse som beskrivs i den här stycket. Det första jag vill nämna är själva huvudfiguren Levi Matteus. Han hade valt gå sin väg bort från sitt folk, förena med romerska imperiet för att trycka sitt eget folk. Och han gjorde det för att jobba som tulldrivare på den tiden skulle generera väldigt mycket rikedom. Man blir helt enkelt rik. Så han har ju gått till det här och han har utfört det här jobbet. Han hade sitt kontor längs stranden och han hade ett område som heter Capernaum. Så han hade vänner, han hade mycket pengar. Men jag är helt övertygad om han hade levt i så mycket dåligt samvete. Varje gång han ser sitt folk, sina medmänniskor, han plågas av det här yrket som det var känt på den tiden som väldigt korrupt yrke. Det står i historiska böckerna liksom att man inte kunde hitta någon tulldrivare på den tiden som inte var korrupt, som inte tar mutor. Dessutom i hans fall var det ännu värre som en jude att ha den sitsen, den rollen och agera så här elakt mot sitt eget folk. Det var det första om honom. Den andra punkten är när Jesus kallar. När Jesus kallar, det är väldigt speciellt. Varför? Därför att Jesus ser inte på dig och mig, på människor, som vi människorna ser på varandra. Han ser det som människor ser, men han ser också det som människor inte ser. Han ser rakt in i hjärtat. Han ser rakt in i oss hur vi mår, hur vi upplever, hur vi har det. Just därför, när Jesus kallade på honom, han tvekade inte en sekund. Han reste upp sig och följde honom. Som sagt var, han reagerade och han gjorde väldigt speciellt den kvällen. Eftersom han har förstått att den här kallelsen har rakt på sak beskrivit hans läge och Jesus Kristus hade kommunicerat honom på ett speciellt sätt. Hans glädje var väldigt stor. Och som vi läste, han ordnade en riktigt ordentlig fest hemma hos honom. Och han var rik, han hade pengar. Och därmed hade han också många vänner. Samma som honom, som liknar honom i samma situation. Och det var fest. Och det var på kvällen han bjöd in Jesus till den här festen. Det är lite märkligt, det kommer vi se det lite längre ner, hur folk reagerar på det.
Tredje punkten, som sagt var, det är glädjen när Jesus verkligen kommer närmare oss, när han kallar oss. Det finns en obeskrivlig glädje som vi kommer uppleva, som vi manifesterar på många olika sätt. Så när Jesus kallar, det genererar obeskrivlig glädje. Fjärde punkten, judarnas religiösa ledare blev förvirrad. När Jesus agerar, när Jesus talar, när Jesus närmar människor, så händer det alltid någonting extraordinärt. Utanför kultur, utanför det vi är vana vid att ha saker och ting, så kan det hända väldigt, väldigt, så att säga, märkliga och obeskrivliga situationer. För judarna på den tiden, det var helt otroligt, helt otänkbart att komma närmare syndfulla människor och ha gemenskap med dem. Men denna gången, det är till och med Jesus som lär ut deras religion, som helt plötsligt bryter mönstret och kommer närmare personer som inte kan tänkas vara med judarna. Och de sa så här. De hade tänkt liksom, om den här människan visste vår religion, eller kunde vår religion på riktigt, så skulle han aldrig göra eller ta det här steget. Att vara tillsammans i en fest med en handfulla, syndfulla människor. Här kommer nästa punkten, den leder till nästa punkten. Jesus enda och största uppdrag. Han gör väldigt, väldigt klar en gång för alla inblandade, varför Jesus Kristus överhuvudtaget har kommit till jorden. Han säger så här: jag har kommit för att rädda de som är förlorade. Friska människor behöver ingen läkare, men sjuka gör det. Därför har jag kommit för att kalla syndare till gemenskap med Gud, och inte de som redan känner honom. Han går ännu djupare just i den här kärnan i evangeliet. I hela Bibeln visar en ledtråd som till slut allt kretsar kring det här budskapet. Och det leder oss till punkt 6 som jag har här. Jesus kallar oss för att befria oss från synden. Han har kommit till jorden för att möjliggöra så att du och jag kan bli fria från synden, så att vi återigen får gemenskapen med Gud. Eftersom du och jag, Levi och de alla andra som var på den festen, de var syndfulla människor. Och de kan inte få gemenskap med Gud om någonting händer så att vi och Gud kommer närmare varandra. Det är därför det står då i skriften i Romarbrevet 3:23. Alla har vi syndat och saknar därför den likhet med Gud som vi har skapat att ha. Vi är skapade av hans avbild. Men eftersom synden har kommit och separerat oss från vår skapare, så måste det någonting särskilt hända. En förmedlare komma emellan så att vi återigen får likheten med Gud. Det är Gud själv som har banat en väg genom Jesus Kristus för att vi ska återigen förenas till vår skapare Gud. Och det är det här som håller på att spelas på den här festen, just i den här kvällen som Jesus Kristus förklarar. Genom Adam redan begynnelsen kom in synden, tog makten över oss alla. Men Jesus Kristus betalade priset på korset för att göra oss fria, står det i Romarbrevet 5:18. Vi var
Vi hade vänt ryggen mot Gud. Redan i begynnelsen hade synden kommit genom Adam. Men Jesus Kristus betalade priset på korset så att vi ska återigen förena med Gud. Så att vi inte ska straffas i all evighet utan ha istället evigt liv tillsammans med Gud. Det här leder mig till min sjunde punkt här, Jesus och korset. Det grymmaste samtidigt det finaste som har hänt mänskligheten på jorden skulle jag vilja säga. Det här med Jesus och korset. Det är det grymmaste samtidigt det finaste som det har hänt mänskligheten på jorden. Och så som Mose hängde upp på kopparormen på en påle i öknen, på samma sätt måste jag bli upphängd på en påle, sa Jesus. Så att alla som tror på mig kan få evigt liv. För Gud älskade människorna så mycket att han gav dem sin enda son. För att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Gud sände inte sin son till världen för att döma den utan för att rädda den. De som tror på honom blir inte dömda. Men de som inte tror på honom är redan dömda för att de inte tror på Guds enda son. Det här är väldigt, väldigt, väldigt allvarligt. Det här handlar om eviga livet. Vad vi kommer tillbringa det eviga livet för livet som kommer efter detta livet. Att ni och jag och hela mänskligheten, varenda människan, på samma sätt som vi inte visste när vi skulle födas, kommer vi inte få veta när vi ska lämna den här planeten, jorden. Med andra ord, vi vet aldrig när det här livet tar slut för var och en. Men en sak är säker, enligt det står i skrifterna här. Den som inte tror på Guds enda son, den som inte tror på vad Jesus Kristus har gjort på korset för syndernas förlåtelse, han är redan dömd. Men den som tror, han får den finaste gåva som man kan förvänta sig från Gud Fader. Med hans all kärlek och omsorg, han har låtit sin enda son dö på korset. Så att en dag på domedagen när vi står inför honom, Gud kommer inte fråga dig och mig vad vi har gjort för att vi ska rädda oss själva. Utan det han kommer fråga dig och mig är, vad har du gjort med min Jesus? Vilken ställning har du tagit till det? Hur har du tagit ställning till den frälsningen jag har barnat så att du ska gå fri? Den frågan måste vi kunna svara på den dagen. Levi, han följde Jesus Kristus. Jesus Kristus omvandlade honom. Han brydde inte sig om de möjligheterna att tjäna pengar. Han brydde inte sig om de här sällskapen han hade med sina vänner, med syndfulla människor. Han vände om och började följa Jesus Kristus. Därför finns två saker vi bör göra. Fatta beslut och vända om från vår gamla och syndfulla liv. Och det andra, vi måste ha tilltro på vad Jesus har åstadkommit på korset. Så att vi ska få garanterat ett evigt liv för livet som kommer efter detta liv. Tack ska ni ha.